Rödingen är nog en av våra vackraste fiskar och den finns i flera olika varianter. I allmänhet skiljer man mellan storröding och fjällröding när det gäller den svenska rödingen. Men under rubriken röding döljer sig även några importerade arter från Nordamerika samt diverse korsningar inom och mellan dessa två huvudgrupper. Gemensamt för samtliga är att de ställer höga krav på kallt vatten. De importerade arterna, det är bäckrödingen och kanadarödingen. Båda har en viss betydelse i svenskt sportfiske. Bäckrödingen, det är en ganska aggressiv fisk som ibland bildar egna bestånd där den sätts ut. Den blir inte särskilt stor. I slutet av 50-talet börjar man sätta ut kanadaröding i Sverige, framförallt i de norrländska vattenmagasinen där den ursprungliga balansen upphävts till följd av kraftverksbyggen. Kanadarödingen kan leva i upp mot 40 år, vilket också innebär att den kan nå betydande vikter. Den vanligaste hybriden kallas Blake och den är en korsning mellan kanadaröding och bäckröding. Kanadarödingens bidrag är rom och bäckrödingens är mjölke. En sällsynt korsning är brödingen som bara finns undantagsvis i potentejkvatten. Man får bröding genom att korsa vanlig svensk röding och bäckröding. Krödingen avslutningsvis, det är en korsning mellan röding och kanadaröding. Den är också sparsamt förekommande. Experimenten med hybrider har praktiskt taget avvecklats och nu satsas det främst på att stödja och utveckla de olika naturliga bestånden. På många håll i vårt avlånga land bedrivs en exemplarisk fiskevård, som exempelvis här vid Sälla fiskavelsstation vid Hornavan. Den svenska rödingen är för de flesta förknippad med nordligt liggande vatten. Så låt oss börja i ett gnistrande vitt och kallt Norrland. Vi begav oss till Arjeplogs fjällvärld, närmare bestämt Tjärnbergs stugby med omgivningar, för att känna på den svenska rödingen i dess klassiska miljö. Våra lokala kontakter hade gott om erfarenhet i rödingfiske, särskilt Alf Johansson från Arjeplog. Det norrländska vinterfisket, det är de metertjocka isarnas fiske. Att handborra hålen, det kräver blod, svett och tårar. Motorborren är utan tvekan den kortaste vägen genom isen. Men en fråga som vi ställde oss, det var: skrämmer inte motorborrens vibrationer fisken? Alf Johansson hade redan bestämt sig. Han handborrade konsekvent. Redan första dagen vi kom hit upp till Arjeplog så sa Jörgen Stenberg att ska ni ha goda fisketips, då ska ni vända er till Alf Johansson.
Han kan de här vattnena bättre än de flesta. Och när ingen annan får fisk, då får all fisk. Och det där är ju faktiskt någonting som har bekräftats under de här dagarna. Alf han ofta har plockat fisk först på sjöarna som vi har besökt. Och när vi andra går tomhänta så har Alf ofta kommit med en eller annan röding. Och nu har jag Alf hem i min sida och då frågar jag rakt på sak. Alf, när du kommer upp till en sjö, hur ser du dig omkring då och hur väljer du fiskeplats? Ja, är det ett vatten som jag aldrig tidigare varit på, då har jag en regel att jag åker runt sjön och tittar på hur den ser ut. Gör mig en bild av helt enkelt hur fiskevatten ser ut. Och vad jag då speciellt iakttar det är om det finns någon bäckmynning, alltså inlopp av bäckar eller sådant. Och grund, om det är möjligt nu när det är en meter tjock is och kanske 40-50 centimeters snö ovanpå också. Och sen tittar jag på vikar, maskerade stora vikar. Sen är det om det finns uddar, långa uddar som sticker ut i vattnet. Man har ju oftast en karta med sig när man är ute och fiskar på okänt vatten. Och där, på dem är i regel bäckarna, de är ju markerade. Mm. Så det får man i första tipset. Varför är då de här ställena? Varför söker jag de här ställena då? Jo, om man ser på inlopp av, det kommer ner en bäck. Det vet vi ju att det är största tillgången på föda för fisken. Och dessutom så syresätter det här rinnande vattnet också. Vi har en större syretillgång under isen. Och det är de två viktigaste sakerna som kan samla fisk. Därför så är det första stället jag försöker hitta om det finns på sjön. Är det någon viss bottentyp utanför sådana här bäckmynningar eller uddar som du säger som du söker också? Är det sand, grus? Ja, det är ju ofta så att det är en våldsam snösmältning här uppe i Norrland. Sommaren kommer ju strängt taget på en vecka och de här bäckarna för ofta väldigt mycket vatten med sig. Och då tar de ju också fin jord och det blir i regel en bank som ju är väldigt näringsrik där det växer små, alla möjliga växter på botten här. Och de här växterna, det är då tillhåll för nymfer med mera? Ja, de producerar ju föda till de djur som rödingen normalt äter. Mm. Vad äter den normalt? Ja, han äter ju, normalt så äter han ju, gamarus, det är ju hans favoritmat om det finns. Och det finns ju nästan i alla sjöar här uppe, naturliga sjöar. Sen har de ju satt i myses i en del sjöar. Och då är ju myses hans favoritmat. Men rödingen är ju som alla andra fiskare, alla äter. Han äter ju alla typer av insekter, slarver och sånt. Mm. Och det finns alltså rikligt utanför bäckmynningar till exempel? Det är säkert den största förekomsten av de här är utanför på sådana ställen. De här fiskeplatserna, väljer du dem någonting med tanke på årstid? Ja, det kan man väl göra. Alltså, röding går ju vissa tider på väldigt grunt vatten. Vi kan ha stora rödingar på 2-5 decimeter vattendjup. Och det är ju på senvåren. Jaha. Speciellt som de går upp på sådana ställen. Så beroende på årstid så väljer jag naturligtvis med den erfarenhet som jag har av det här fisket sådana platser. Mm. Så alltså det kan vara en meter tjock is och så är det bara en halv meter under ytan och där stryker han då? Det kan det mycket väl vara, ja. Vad tycker du om fisket? Är det bättre på förvintern än på senvintern eller är det jämnt skägg här uppe? Det är också olikt på vatten. Vi har ju en period här som jag brukar passa in och det är ju när vintern vänder, det första stora blidvädret som kan komma i regel kommer det i mitten på februari månad. Ja. Och det är en väldigt fin fisketid. Det är det. Oavsett om det då är mörkt under isen och allting, men det är liksom fisken vaknar till liv i den tiden. Du håller på då ända till isarna går fram i maj eller juni eller när det
Ja, det gör jag ju så länge. Det är inte, det har ju hänt att jag har varit på Pimperfisla röding midsommarhelg. Oj då. När du nu har valt din fiskeplats, borrat ditt hål och släppt ner pirken eller blänket, hur går du tillväga då? Ja, om det är möjlighet, om det är blank, om isen är snöfri så jag kan ligga och kikmeta, då är ju det absolut bästa. För då ser jag ju direkt om det finns fisk under isen. När det är som idag, vi har så här mycket snö, då är det väl det är nästan ingen idé att försöka se någonting under isen. Så då får man fiska på känn så att och vara observant vad som händer där nere i kring pirken. Mm. Men börjar du med några lockryck eller hur? Jag menar, jag har sett här att vi har fiskat lite olika. En del håller väldigt mycket still, en del kör med rödingdarren och andra kör med lite långa ryck. Vad föredrar du själv? Ja, jag föredrar väl att det är rätt kraftiga ryck för att locka fisken. För det, ja, rycker jag ordentligt så får jag ju en större rörelse i vattnet. Och vi vet ju att all fisk har ju fantastiskt fina känselorgan. Mm. Så det är ju det som man ska kunna locka fisken till sig. Men just när jag tror att jag har fisk där, då måste jag ju då stanna av det här blänket också för att ge fisken en chans. Men jag kör nog med ovanligt långa ryck jämfört med andra. Har du några särskilda favorittimmar på dygnet? Ja, det är ju soluppgången och solnedgången. Jag brukar alltid se till att jag är en timme före soluppgången på isen. Och att jag då fiskar på kvällen en timme före solnedgång och kanske en timme efter. Med tanke på redskapen, rulle, spö, blänke, har du någon favoritutrustning? Ja, jag har ju det här pimpelspöet som jag nu håller i, det har jag nog hängt med mig i ända sedan det tillverkades första året. Och det här, där har jag kanske inte provat så hemskt mycket, utan jag har hållit mig till det här spöet. Och det tycker jag är bra. Det passar nog till nästan allt fisk. Ja, det låter ju bra. Är man nöjd med grejerna så? Oh, abborrfisk också? Ja. Ja. Och vad har du för lina när du fiskar röding? Ja, jag håller mig till samma utrustning som när jag fiskar abborr. Jag tror att jag har det här är nog en 0,30 lina. Ja. Och det har du oavsett vilket fiskedjup du går på? Nej, om man ska fiska på väldigt djup vatten, då måste man ha något kraftigare lina. Så man kan en lina med den här tjockleken, den ger sig för mycket när man ska göra mothugg om man har fimplar på en stora djup, jag säger 30-40 meter. Ja, just det. Blänken. Har du stora blänken, små blänken, eller väljer du dem efter någon viss väderlek? Ja, det gör man ju. Som regel så är det ju, när det är som det är nu, det är väldigt mörkt under vattnet här, så har jag ett blänke som har, den är väl ungefär 7-8 cm lång. Mm. Och sen brukar jag komplettera det med lite lysfärg. Man blandar epoxylim och... På själva blänket? Ja, jag målar prickar och figurer. Jaha. Och ränder. Mm. Och sen så har du en decimeter lång tafs. Ungefär. Ja. Och en krok. En upphängare. Jaha, du har upphängare också. Hur,
Hur långt ovanför blänket sitter den? Ja, ungefär 20 cm. Ja. Och sen är det viktigt att man inte har för lång tafs på upphängaren. Den bör vara ungefär 4-5 cm så den inte virar sig runt huvudlinan. Då är den ju värdelös. Ja, just det. Du agnar såväl upphängare som kroken nedanför blänket? Det gör jag, och jag har ju, använder ju i huvudsak maggots numera. Mm. Dels är det en väldigt fin förpackning på dem. Lättare att hålla vid liv än en vanlig traditionell metmask. Sen har jag ett annat knep som jag brukar prova, och det är att jag första hålet när jag börjar fiska, då träder jag på 10-15 maggotsar på den här krokan och nyper sönder de här, släpper ner på botten och skakar loss det här. Det är en form av mäskning. Ja, just det. De ger ju väldigt smak, maggotsen som är mosad. Och det är lockarfisk. Mm. Det har jag provat så många gånger så det kan jag våga att rekommendera. Jo, jag sitter i hålen när maggotsen har gått sönder, att det sprisar ju lätt. Mm. Ja. Ja, det var en hel del goda råd. Och de här sista finaltimmarna innan vi ger oss av ska vi kanske ta och försöka praktisera Alfs råd för att se om vi på de här vackra vita snövidderna kan lägga ytterligare några granna rödingar. Men rödingfisket har naturligtvis också sina överraskningar. Allt som hugger på en rödingfiskares maggotagnade krok lyser inte gyllenrött. Men vissa bronsskimrande överraskningar värmer ändå ett fiskarhjärta. Och blir man inte varm av fisket, ja, då finns det ju alltid kaffet. Röding förknippas som sagt främst med vår fjällvärld, men även södra Sverige har röding, stor röding. Här på sjön Sommen i Östergötland tas varje vinter många storrödingar, och sportfiskarna bidrar härigenom till den välkända korpen Petrus försörjning. Sommenfiskarna är inte bara optimistiska. De har sett så stora rödingar att ingen isborr ger tillräckligt stora hål. Det riktade fisket här bedrivs på stora djup. 30 meter är inte ovanligt. Men ibland får man även röding som bifångst vid abborrpimpel på betydligt grundare vatten. De lokala fiskarnas självklara utgångspunkt, det är de djupranter som man av erfarenhet vet håller norsk, eller som man lokalt säger, sommarströmming.
Hittar man norsen, ja, då hittar man storödingen, eftersom norsen är dess huvudsakliga föda. Torsten Fundin från Tranås är en framgångsrik sommenfiskare. Varje vinter tillbringar han åtskilliga timmar i jakten på storödingen. I likhet med andra sommenfiskare tillämpar han promenadfiske enligt flerhålsmetoden. På cirka 10 meters avstånd, rakt ovanför en djuprant, görs två hål. Genom att vandra från det ena hålet till det andra varierar man hela tiden betets avstånd till botten. Till detta fiske använder man rödingdänken av gits eller autotyp, vilka man försett med ett par extra trekrokar. En stor blänkande ytas reflexer, det behövs för att få den ofta tröga storödingen att bita till långt där nere i djupets mörker. Eftersom det kan vara frågan om grova fiskar använder Torsten Fundin en stark lina. Han fiskar vanligtvis med 0,40. Och på de flesta sommenfiskarnas rullar sitter liner med en tjocklek på mellan 0,30 och 0,40. Rullar och spön kan skifta avsevärt i utseende. Hemmagjorda spön tillsammans med rymliga traditionella pimpelrullar förekommer. Men det är lika vanligt med en haspel eller en multiplikator. Ja, hela buketten förekommer. Sen så var det här med rödingen. Under vårt besök på sommen tog Mats Gustafsson från Tranås denna skönhet på drygt 2,5 kilo på ett kullsjöblänke. Även under årets isfria dagar bedriver man pimpelfiske på sommen, fast då från båt naturligtvis. Också sjöarna Ören och Unden ger stora pimpelrödingar sommartid. Men pimpel, det är inte det enda sättet att komma till tals med storrödingen då den går djupt. Här berättar Jan Olsson om en annan effektiv metod. Nu är vi i Klangehamn på Vätterns västra strand. Och här utanför så släpfiskar eller trollar man efter rödingen. Ofta så gör man det med ytutter eller lodutter. Och det blir oftast lodutter eftersom rödingen huserar på 30-40 meters djup. Och kort sagt, en lodutter, det är en spole eller rulle fylld med kopparlina eller ståltråd. Och det kan vara en 50, 60, 70 meter på den. I ändan på den här vajen så finns det ett lod som väger 3, 4 eller 5 kilo. Och ett par meter ovanför lodet, alltså på själva kopparlinan, så har man ett, ja, vi kan kalla det för långdrag i king size format som släpar efter. Och det där attraherar rödingen mycket. Och man får mycket fisk på det viset.
Men man kan ju inte med bästa vilja i världen påstå att det är något spottigt sätt att ta rödingen på. Ni kan ju tänka er själv, även om det är en stor röding på 3-4 kilo, när den släpar omkring med ett lo som väger lika mycket. Vi tänker nu bevisa att det går att ta rödingen på ett mycket behändigare sätt, nämligen med våra vanliga spinnfiskeutrustningar. Och det ska vi göra med hjälp av djupriggar. Och en djuprigg, det har jag en på den sidan och då har jag en på den sidan. Och de hjälper oss att föra ner våra beten till just rödingnivån på 20, 30, 40, 50, 60 meter om det är så. Det här är alltså en djuprigg av det större formatet. På den så har jag 120 meter vajerlina och den löper över en bom här ut till en rulltrissa och förbi rulltrissan. Resten så är hela djupriggen svängbar och jag kan ta loss den från den här brädan. I ändan på djupriggens vajerlina sitter lodet och det kan variera i vikt från 2 till 6 kilo. Det här väger 5 kilo. Och som ni ser så har det en liten styrfena här bak. Och bakom styrfenan så sitter det en linutlösare. Och i linutlösaren så sätter jag den här killiknande historien. Och genom kilen så löper alltså min rulllina. Sätts fast så här. Och när fisken hugger så rycks den ut så. I detta fallet så har jag bara en meter till draget. Och när jag fiskar praktiskt så har jag 4-5 meter från kilen och ut till draget. Som kan vara en fluga, det kan vara ett stort skeddrag, det kan vara en wobbler. Mellan djupriggens sänke och själva betet så kan man ha en sådant här så kallat lockblänke eller flasher. Det är inte bara syns bra utan det hörs bra också. Och avståndet från den här ändan och till betet, det bör vara 2-3 meter. Och avståndet från lockblänkets andra ända och till själva linutlösaren, det bör vara en 4-5 meter. Okej, djuprigg och spön och ekolod finns ombord. Låt oss nu se om rödingen vågar matcha oss när vi ska utmana om den bästa tänkbara utrustning som finns. Är du redo att kasta loss på så drar vi igång. Trolla aldrig på måfå. Även i stora, djupa och öppna vatten som Vättern har fisken sina givna tillhåll. Det kan vara runt utskjutande uddar och det kan vara över och runt grund i öppen sjö. Det sistnämnda hittar du lättast via sjökortet men också med hjälp av ett ekolod. Ett ekolod kan dock berätta betydligt mer än vattendjup. Det kan avslöja bottenformation och bottenkonsistens såväl som stimfisk och enskilda större fiskar. Ja, på avancerade sportfiskeekolod kan man faktiskt tolka sig till om fisken är aktiv eller passiv. Det här visar ekolodsremsan på ett ställe när vi drog fram över Vättern. Den breda linjen överst på remsan är vattenytan och berg- och dalbanan ned till botten. Siffrorna däremellan anger djup. På remsan ser vi på cirka 10 meters djup krokliknande markeringar. De här krokarna är så pass stora att vi tror att det utgörs av aktiv fisk, det vill säga större jagande fisk. Det kan vara lax, öring eller högjagande röding. Vid botten på 40 meters djup finns en kortare markering som troligtvis är en större enskild fisk, kanske en röding som står och trycker.
De trädliknande formationerna på 25 meters djup är fiskstim. Det kan vara ett abborrstim, men lika gärna betesfisk för röding, exempelvis siklöja eller nos. Men kom ihåg, hur avslöjande en ekolodsremsa än tycks vara, så hjälper den bara att lokalisera grund och fisk. För att fånga fisken så krävs det betydligt mer. Vi måste ständigt tänka på trollingfat samt beternas färg, form och vikt. Och det här valen styrs i sin tur av faktorer som vattentemperatur och aktuell betesfisk. Alltså perfekt, pekar, röding, bam, säger det, och så utlöser den, vet du. Jag kände på direkt att det var en grann jävligt. Här tar han. Fint, vacker, äcklig! Vilken fisk! Var det fint? Jo, det gör han. Han är tur. Himla vackra fiskare. Finns det en så finns det flera. Nu gäller det att snabbt få ner betet till rätt djup. Och det kan gå fort om man är samspelta. Djuptrolling är verkligen i hög grad ett lagarbete. När betet väl är nere på rätt djup, då gäller det att snabbt ta hem slaklina mellan spö och linutlösare samt att justera rullens livbroms. Fäst fiskelinan till djupryggens linutlösare i sänket. 2. Fira ner sänket till önskat djup. Meterräknare finns på djupryggen. 3. Hugg. Fisken rycker loss fiskelina plus bete till linutlösaren. 4. Fisken fightas på den ordinarie fiskutrustningen. Viva upp sänket till djupryggen. Djupryggar finns i olika storlekar och även den här mindre modellen med 30 meter vajerlina kan öppna nya vyer för dig. Med lättast tänkbara spinnutrustning kan du trolla dig in i en tidigare oåtkomlig fiskevärld. Vattendjupet där vi fiskade var i regel 40-50 meter. Våra djupriggar drog fram på 25-35 meters nivån, där också rödingarna lurades. Fiskarna togs på lätta skeddrag, 2-18 gram. Sammanlagt så fiskade vi cirka 10 timmar och tog under den tiden 6 rödingar.
Det var våta och kylslagna septemberdagar vi hade i Vättern. Men vem bryr sig om kyla och veta när en sådan här skönhet på mellan 2 och 3 kilo går i närkamp. I jakten på storödingen återvänder vi till fjällvärlden på Mjekak i Arjeplogs kommun för att få en inblick i sommarfiskets grunder. Mjekak är en välkänd fiskekamp som ligger högt upp vid den orörda Piteälvens källflöden. Fast man bor komfortabelt hamnar man ändå mitt i den orörda naturen. Man känner sig välkommen. För att få bästa möjliga råd till en givande fjällfisketur vänder vi oss till de lokala fiskarna Jörgen Stenberg och Sören Nilsson. Sören Nilsson har under flera års tid arbetat som stugvärd i Mjekak. Vi träffade Jörgen och Sören en ordentligt blåsig dag. Sören, under den här delen av sommaren som man kan säga är högsäsong för storröding under augusti månad. Hur ska man då bära sig åt? Var ska man bege sig? Är det sjöar då också eller selen? Eller ska man fiska på några andra platser? Nej, jag har lite... Min erfarenhet är det att... Då det börjar komma den tiden på året, då vill han ha strömmande vatten just för att leka. Och då ska du inte vara rädd för att gå, om vi säger en sten, nästan i... högsta bruset på vattnet kan han gärna stå alldeles bakom sten. Det är hårt vatten. Alltså i virvlar? I virvlar och i skum och sådär. Det börjar skymma sådär mot 10-tiden på kvällen är ganska bra till exempel. Så man ska fiska tvärt emot vad man har lärt sig? Ja, då. Alltså. Jag har då upplevt det så här uppe. Mm. Då får du de stora. Mm. Och så är det ju i stort sett bara de här små fluglarver. Så du måste ju ha... går bra med en flytlina med zinktipp eller en ren sjunklina. Men då måste du lägga lite mera snabbt. Mm. Alltså inte så högt upp, då får du bottna. Ja, just det. Men här upplever jag här det bästa den tiden alltså. Mm. En liten nymf då? En liten nymf bara. Och han kan du göra själv, inte nog hur han ser ut, bara han är som en nymf alltså. Vilken krokstorlek ska man tänka sig? 8-10. Färger? Grön. Svart, gulgrön med svart nacke. Mm. Vad använder du för utrustning när du fiskar fluga på röding? Jag har ett enkelt, man behöver inte alls ha så många tror att ska jag ha flugfiske, ska jag ha en rull för ett spö för 1500-2000 spänn. Ett vanligt 7-6-7-8 eller 7-8 amp för lina alltså. Mm. Vanligt enkelt spö, men vad som är ganska viktigt att komma ihåg. Och här rullen, han behöver inte alls vara dyr. Mm. Men far aldrig att fiska storröding med en fluglina på 30 meter. Mm. För han är väldigt kraftig, rödingen, som ligger på 2 kilo, 2,5 upp i 3 kan du få. Mm. Se också om man har en backlina minst på 100 meter, för du kan behöva det. De är väldigt stark. Vilken tafstjocklek rekommenderar du? Ja... Det är klart, om du har en nymf som inte är större än skroklek 8-10 så 20-25. Hellre mer än mindre. Va? Ju finare lina du har, ju finare går han i vatten. Men det finns ju risker. Mm. En nybörjare ska ju absolut inte ha
25 stafs. Till han har lärt sig hur det spö fungerar och hur det fisken beter sig i vattnet. Sen kan han gå ner. Blir ju bara mer spännande ju finare lina du har. Men alltså som spö här är inte alls så nödvändigt att kosta på sig flera tusen, för att det går bra med ett vanligt billigt spö också. Och fiska. Men nu finns det ju också sportfiskare som fiskar med vanlig haspel, med vanligt spinn. Här uppe så är det ju ganska vanligt att man fiskar med plastkula och flugkast. Hur funkar det där nu på Röding? Ja, om du har tur och här blir så att han kommer upp sent på kvällen, då kan det gå bra det där. Men han skyggar för kula, det vet jag. Särskilt de här röda. Finns ju färgade nu. Cigarren är väl att föredra. Han gör ju minsta vågor. Torpedflöten. Torpeden alltså, ja. Jag har varit med om att experimentera. Vi provar med långdrag plus vanligt flugkast och pirk längst bak. Och jag fick lika mycket fisk på flugkast och pirken som din ankill fick på lång drag och mask. Och då hade inte jag smöt för nej händerna. Nej, men alltså, din metod går ut på att sätta en pirk, ett vanligt blänk, ja, en pirk som man använder vintertid. Vinterpirk, ja. Ta bort kroken bara där, bara sked. Och han har jag längst bak och så har jag flugkastet uppåt. Ja, just det. Så kastar jag ut och så gör jag så här. Du låter han sjunka då, eller? Helst om man får pirken och gå ett botten, och jag känner ju den på botten, då gör jag sådär va. Det är ganska effektivt. Och så har vi också maskmeter. Ja. Är det någonting som man ska tänka på något speciellt med? Är det ett försommarfiske eller ett sensommarfiske? Försommarfiske. När det blir högt vatten? Ja, från båt på sjöarna. Kör de långbidrag så kallat, och mask. Jag går även kasta med pirk och mask. Det verkar ju nu under den här tiden, den här perioden av augusti, som att maskmete är inte lika effektivt som fluga till exempel. Nej, här märker du fort om du sätter igång och provar den här tiden. Så de stöter, du kan få någon då och då, men de stöter i masken. Det vill helt enkelt inte ha dem. Och här därför är det så mycket fluglarver och sånt här i vattnet. De bryr sig inte om det som är för långt ner. Men att vissa dagar när man, om man tittar på ett vatten, man har mycket vind och ogynnsamma förhållanden för flugfiske. Om man då vill fiska med spinnar eller drag? Ja, här går är det en möjlighet? Det är en möjlighet som kan lyckas, men jag vet inte. Jag har dålig erfarenhet just den här tiden då rödingen, större rödingen kommer mot. Han är väldigt svår att ta på sånt. Då kan du ju ta en liten pirk som inte svänger så mycket i vatten och knyta flugor bakom den där. Det kan ge väldigt bra resultat, men drag och jag provar, visst kan du få någon, men alltså här vill inte till, vill inte riktigt ta den där. Det är väl kanske en allmän erfarenhet att röding är inte så pigg på, på den typen av beten. Den mindre rödingen. Men den stora rödingen är ganska kinkig.
Det är klart, han, många kan väl tycka han verkar omöjlig att få, men han är inte omöjlig att få om du får, som nu vi har gjort den här tiden, varit ut med fluga. Och. Man hör ju de som har varit inbitna spinnfiskare, då de ser resultatet, säger de, nu du har kommit hem köper jag med ett flugspö. Ja. Om vi går över och tittar på det här med långdrag, som kanske är det vanligaste fisket trots allt i Mjekak-området och kanske även i övriga delar av fjället. Det kräver ju först och främst tillgång till båt. Ja, absolut. Det där är ju en form av dragråd. Visst. Är det någonting särskilt man bör ha i åtanke när man fiskar med långdrag? Är det några speciella platser i sjöarna som man ska sträva efter att fiska? Ja, det här är mycket vatten, vet du. Alltså högt vatten på försäsongen. Då spelar det inte någon roll stort sett var man helst där strömmen är bara ute i sjön. Mm. Men du har lika mycket fisk i själva sjön som i strömmen. För det är så hårt vatten. Rödingen är ju en latfisk. Han säger ju ja. Han vill hålla sig lite. Och eftersom att vattnet faller blir det mindre och mindre ström. Han kommer närmare och närmare och närmare. Till slut är han nog i ström. Mm. Men alltså långdrag ska du nog satsa på. Rent på sjön. Mm. Man behöver ha lite grövre utrustning vid långdragsfiske. Ja då, det behövde jag. Ett kort styvt spö. Ja, och en 35-40 lina behövde. Det är alltså på grund av det motstånd som själva draget är. Det är ju en lång historia. 5-6 roterande skedar. Ja, visst. Mm. Och så tacklar man med mask på kroken längst bak. Mm. Och vilket fiske du föredrar här väl inte? Nej, det är inte svårt. Det är inte svårt att räkna ut. Det är flygfiske det. Du har också påpekat under de här dagarna att det finns många sätt att göra bort sig när man fiskar röding. Oh ja, klätsen framför allt är ju ganska viktig. Du ska ju inte komma och ut med en, för det är väldigt klart vatten som du har sett här. Du ska ju aldrig komma och se ut som en stopplykta till exempel. Ha ett regnställ som lyser rött så du ser på flera kilometer. Eller gult eller helst. Det finns ju fina ställ som är gröna. Man ska vara lite försiktig när man går. Likadant i en tjärn som är sankmark. Spring aldrig ut och hoppa och gå som vanligt. Så här blir vibrationer. Då når du aldrig fisk. Han ser det. Han känner det vibrationer du går på en tjärn till exempel. Men alltså rent ens personliga klädsel kan stöka till fisken? Hela kvällen din kan vara förstörd om du har sån där lysande och du står och kastar. Han står på andra sidan stranden, andra sidan älven på hela kvällen där du går och kastar det. Mm. Han kommer aldrig till det. Vet du. Ett annat misstag är väl också vad jag kan förstå att inte titta på väderleken när man ger sig ut. Oh ja, här är överraskningar uppe i fjällen. Det vet väl de flesta kanske om i dagens läge. Kommer fort, det händer fort det som händer. Så att liksom en nordlig vind, en stark nordlig vind och regn, då, vilken taktik ska man tillämpa då? Ska man vara inne i kojan då och vänta på bättre tid? Nej, här ska man ju inte vara. Då kan man ju ta det här spinnspö och en liten pisk, eller som inte, om du nu ska fiska i ström just den dag, som inte uppför sig så oroligt i vatten, för att du får ju inte ta någon stor sked, det blir ju så. Reven tvinnar och här blir jätteländigt. Ta en liten en, då kan du ju kasta fast det vind. Det är ju ganska begränsat med flugspö och kasta på hård vind. Om du nu skulle välja en väderlekstyp idag, så en dag som denna, vilket väder skulle du helst vilja ha? Vilket är det idealiska vädret för att fiska röding? Det är ju lugnt. Nästan vindstilla och halvmuligt. Det får gärna vara fram lite sol, bara här finns någon moln. Men man kan även fiska i fint solsken, men då måste man gå på mörka flugor. Ja, just det. Ja, men då får vi försöka göra en attack på rödingen för att se om vi lyckas med att fånga någon av de här. Jag gör det säkert. Även många som kanske har sagt när de har kommit hem från fjällen att det finns ingen stor röding kvar. Här hör man ofta. Men de har alltså fel. Ja, visst har de fel, men de är för lite, de har fiskat för lite röding. De gör fel alltså. De tar sitt spinnspö och de går från morgon till kväll och kastar blint till de tröttnar. Sen går de hem. Det finns ingen fisk. Så går man upp, för tiden är ju väldigt noga. Väldigt viktigt att du går ut och fiskar röding, att du kommer rätta tiden. Nu kan du få röding mitt på dagen. Men bästa den här årstiden här,
Det är berg att gå mot kväll. Då stiger han från Selja upp mot strömmande vatten. Och är man riktigt, riktigt på alerten så ska man sätta sig ut med älven. Ska aldrig tänka på att fiska direkt du kommer till älven. Gör gärna en eld och kokade kaffe och observera vattnet hela tiden. Om du börjar se att de rör sig, någon fena eller då ska du börja fiska. För då har han kommit och då börjar han äta. Med Sören som vägvisare och hans goda råd i minnet vandrar vi iväg från Mjekak, 6 kilometer upp efter Piskeströmmen. Dessa strömmar är ett känt tillhåll för den lekvandrande höströringen. Sörens goda vänner från Tyskland, Günther Fröhlich och hans fru Bruno, var invecklade i en tävling. Hustrun låg för tillfället i klar ledning med en flugröding på 2,4 kilo. Nu följde hon med spänd förväntan makens drabbning med 0,15 i tafsen och en hullinglös fluga i storlek 12 som vapen. När vi kommer in i handlingen har rödingen rusat ut med över 50 meter backing. Den har ett klart övertag. Ska hustruns rekord stå sig? Günther Fröhlich fiskar med ovanligt lätt utrustning. Han sätter sporten i förgrunden. Han har ett spö i klass 5, 9 fot långt och som sagt en tafsdimension på 0,15 mm. Då tar drillningen sin tid. Minut läggs till minut och varsamhet, det är viktigt. Nå, hur gick det? Hur slutade matchen? Ja, som den gentleman han är lägger han sig några hektar under fruns tidigare notering. Men det är ändå ingen dålig fisk. När vi närmare undersökte maginnehållet visade sig att rödingen bara ätit knottlarver. Detta stärkte oss andra i uppfattningen att det bara var de riktigt små nymferna som gällde i jakten på den stora höströdingen. Så trots ett ihärdigt hellregn fortsatte vi förväntansfullt.
kast efter kast. Det kunde ju finnas fler. In. Kraja är lapska och det sägs betyda ungefär hit vill jag gärna återvända. Detta får i hög grad gälla för Mjekak, Piskeströmmen och dess stora rödingar.